Nej, knäcka någon framvagn kanske. Ja, han backar på grejen. Nu blir det här dagen. Helvete vad stopp det tog. Jag tar över i laxen. Jag landar ju på rulle. Jag håller på film. Satan, är det vårt? Våra skoter par oss där. Han fångade med foten. Ta skoter! Tjena allesammans, idag är vi John Lien, jag och ett gäng till. Vi håller på att testa min nya skoter, Skida Freeride Summit-ish. Det färdiga konceptet. Det har varit både plus och regnat, så nu har det fryst på det lite, vad kan det vara nu, 3-4 minus kanske. Så det var det hela tiden jag var där uppe, så det är ganska hårt. Vad ska vi säga igen? Tack för att ni tittade. Let me paint you a damaged picture. Love and hate, you can call it a mixture. Hold your breath, you don't know how to fix her. Things of presence is a present to the people. Head so good, but a mind so feeble. Evil lurks inside the mind. A superficial socialite looks into the mirror. She can't stand the sight. Blames the light, she's my type. Bonafide, dead inside. We don't need no alibi. And I confess that I'm a mess. And I'm impressed by your dysfunction. Don't lead tonight to assumption. This is my favorite sin. Hide the pain within. We've been talking for a while now. Got some others on the side now. You've been playing for some time now. Think it's time to stop the lies now. How? Got no place to go. I got no place to be. Just wanna be with you. Are you coming? Relationship is sunk, I don't give a and she's hot like lava, heading to her casa, going bye-bye. Am I the black sheep of my family? What are we? She's asking me. A beautiful catastrophe. Naturally, I've been running from my pain. All these women keep me sane. My emotion has eroded. Love's the potion, it's corroded. Like my women bad, keep it noted. Took my soul and then I sold it. Hold it in her hands and I feel like Superman. Man of Steel, trying to cop a feel. I'm cop a feel with you. Magic happens in the room. Let's assume it's meant to be. Call it fate or destiny. We've been talking for a while now. Got some others on the side now. You've been playing for some time now. Think it's time to stop the lies now. Got no place to go. I've got no place to be. Just wanna be with you. Are you coming with me? Let's make a memory. Stay with me till sunrise. Baby, give me one night. Happy, sad ending. My case is so compelling. Telling women I'm... Jaha, du har gjort det förut.
Ja men grabbar, ska vi ta fram lite käk då och käka lite? Fjällräddningen på gång. Var ska han ens? Var ska han? Ja, ska du stå och hålla? Får vi hjälpa med den? Nu är den på gång. Han startar. Ja men jag sa ju åt dig att skära. Man! Ja men jag klagar då, du vägrade det. Ska jag visa? Nu måste jag ju skära dem lika tjock, annars blir det fel nu steg. Nu kommer jag till kurvan. Men vad är det här? Ja det är korv. Ja men, titta vad tjock det är. Lövkorv. Ja men vad är det här då? Han är på YouTube det här. Mackade douchebag på skit. Alltså dum i huvudet. Dum i huvudet funkar alla andra år. Alltså, du slänger inte en köttbulle. Va? Är du flyger väl inte hit? Jo, man landar mitt i kvist. Kan inte jag stå här? Nej. Du kommer inte lyfta. Och vi hjälper inte till. Jag är inte hundöppnad, men jag måste skicka på mig. Vad säger ni? Du har böjt bogeyskenorna. Det hoppas jag inte. Nej, man kanske skulle haft en riktig landning istället för den jävla isbacken. Man ska aldrig åka utan att köra sönder. Du har bara böjt det lite, då går man på rulle bättre. Det behöver komma och se det positiva det hela. Ja, nu lär ju far bli glad. Man ser det här. Han lär ju inte se det. Jo, han ser allt. Vin. Du har ju förstärkningar på det. Ja, hon har det. Håll hjälmen. Igen? Det är halva i halv. Jons, det är det.